för genombrottet och bronset under bordtennis-EM i Helsingborg, där han på sin väg mot medaljen besegrade den regerande paralympiska mästaren tillika världsettan. Årets stjärnskott 2019, Niklas Westerberg. Hallå där, här är Sportextra. Igår besked om att OS och Paralympics i Tokyo flyttas fram ett år. Idag reaktionerna här i Sportextra. Vi snackar parabordtennis och vi träffar en av landets absolut bästa parabordtennisspelare. Niklas Westerberg från Eskilstuna som har testat ridning, simning, innebandy, löpning och som sagt bordtennis. Hallå där Niklas. Hallå, hallå. Hur kommer det sig att det blev bordtennis för dig? Jag hade, som du sa, jag hade provat väldigt mycket idrotter och jag fastnade väldigt fort för bordtennisen och det funkar för mitt funktionsnedsättning att spela bordtennis. Och vart är det du laddar som bäst? Är det nere i källaren eller vart tar du din hemmaplan? Det är ju i Munkvallarenan i Eskilstuna. Är det som jag tränar. Och där är du bäst? Ja. Ja, det är bra. Du, efter framgångarna i Helsingborg, den bästa matchen du har spelat? Jo, det är kvartsfinalen mot världsettan. I den turneringen som jag lyckats vinna med 12-10 i sista set. Och berätta om slutbollen. Jo, den var väldigt bra. Det var väldigt fantastiskt att jag kunde vinna den. Jag kom långt ut i min forehand och sen kunde jag rädda in den med min backhand senare. Så han kunde missa där. Så det var skönt att få in den bollen. Det var ett forehanddrag, eller? Ja, exakt. Du, Niklas, din häftiga insats i bronsmatchen blir till ett stort grattis och en fanfar. Ja. Sveriges Radio och Radiosportens pris, årets stjärnskott, går till Niklas Westerberg. Applåder! Grattis! Ja, tack så mycket. Vad säger du? Jo, det är jättekul att jag får det priset. Äran, diplom... Applåder, fanfar och så ett träningsbidrag på 10 000 kronor. Jaha, okej. Okay. Får man tacka för. Ja, det behövs va? Ja. Det underlättar. Tack snälla och ett jättegrattis och massor med hälsningar kommer från oss. Och så får du ha en härlig fortsättning på bordtenniskarriären. Ja, tack så mycket. Det ska jag.